Då ska vi då prata lite om franska revolutionen. Och vi ska svara på frågan, vad får ett folk att halshugga sin kung? För det är faktiskt det där vi kommer att hamna till slut. Men innan det så måste vi då klura ut vad är orsakerna till att den här revolutionen byter ut. Vad är det som gör att man helt enkelt vänder upp och ner på hela det här samhället och tar bort den som har makten, kungen, och sätter dit nya personer? Till att börja med, den första orsaken är ståndssamhället. Och det är då att vi har kungen högst upp, vi har adeln, prästen och sen borgare och bönder är den allra största delen. Allra flesta är ju då borgare och bönder. Och då är det så här att det här är ett orättvist system där adel och präster har väldigt, väldigt mycket privilegier. Och enbart bönderna betalar skatt. Så de som har allra mest behöver inte betala någonting. Medan de som har minst då är de enda som betalar skatt. Och det här gör ju då att samhället har ju en grund för väldigt mycket missnöje här. Och det här missnöje som sen kommer blomma ut under den franska revolutionen. En annan orsak till den franska revolutionen är ju krig. För Frankrike var ju 7-årskriget och de förlorade ju 7-årskriget. Och de var ju också med i det amerikanska frihetskriget. Och krig, det vet vi, det är dyrt. Kostar väldigt mycket. Och då behöver ju kungen få in ännu mer pengar än vad han redan får in. Vad ska kung Ludvig göra för att få in ännu mer stålar till kassan? Jo, han låter kungen köpa ämbeten och alltså fina jobb och privilegier som alltså fördelar och jord då, för att då få in lite extra stålar till kassan. Och detta gör ju då att bönderna tappar egentligen ännu mer makt, för de här adeln blir ju ännu mer rikare och blir ännu mäktigare, samtidigt som kungens makt då försvagas. Och det är ju också att många bönder hyr ju jord av adeln. Så adeln får alltså köpa jord, och då måste bönderna också betala allt mer till adeln liksom. Så man betalar skatt och man pröjsar till adeln, och de behöver inte betala någon skatt överhuvudtaget. Så det här leder helt enkelt till att bönderna måste betala mer och adeln blir rikare. Och då börjar man känna på gatorna i Frankrike och i Paris att adeln och kungen, de sitter i samma båt. Och de är helt enkelt allierade, upplever man. Och det gör ju att man blir väldigt, väldigt, väldigt förbannad. Så återigen det här missnöjet som kokar ute i landet, va? Det bara förstärks av de här sakerna. Något mer som är en viktig orsak, det är ju kungens oerhörda slösande. För vi har en missväxt, vilket vi har en dålig skörd. Jag tror att kungen börjar spara pengar bara för att skörden och ekonomin är dålig. Här då. Kung Ludvig XVI älskar fester och sådana saker, va. Han slösar oerhörda summor på de här festerna. Och där är det är ju inga bönder på de festerna, utan det är ju bara adeln. Och på slottet Versailles, som vi ser här bakom, finns det mycket mat. Det finns dyra viner och det finns kläder. Och det är till och med så att den här festen tar en aldrig slut. Delar av adeln bor liksom på det här slottet för att kunna festa jämt. Så samtidigt som det är brist på bröd i Frankrike, så är det liksom en konstant fest och konstant överflöd på Versailles och på det här slottet, de här eviga festerna. Så att en orsak då är ju då kungaparets slösaktighet. Och den här missväxten gör ju då att det är ont om mat. Och man kan ju se ut som att kung Ludvig hamnar i lyxfälla. Han måste spara pengar. Men han är ju katastrofal på ekonomi. Ekonomi, han bara slösar och spenderar stålar gång på gång.
Men vad tror ni kungen gör då när han hamnar i en situation att han står inför den här budgettavlan och ekonomin, den går inte ihop? Vad gör kungen? Tror ni han börjar spara? Nej, han höjer böndernas skatter. Så man börjar se hur adeln och kungen, de hänger ihop. De blir allt mer tätare. Man har missväxt, det är brist på bröd i Frankrike. Man får höra rapporter om de här oerhörda festerna som kostar osjuka summor pengar. Man har varit med om krig, och så uppe på det så får man då höra att kungen tänker höja en skatter samtidigt som adeln och prästerna inte betalar någonting. Så för att sammanfatta lite fint, om vi börjar upp i vänstra hörnet. Vi har sjuårskriget och frihetskrigets kostnader. Och vi har Ludvigs festande på Versailles. Det leder ju då till att böndernas skatter höjs. Och kungen säljer jord och annat till adeln, va. Vi har en missväxt, vi har brist på bröd. Vi har dyrare priser då, svält om det är brist så blir det dyrt, va. Vi har ståndssamhället. Och man har ju också blivit lite inspirerad av de där amerikanerna, va. För de har ju faktiskt, under amerikanska frihetskriget, så har ju de faktiskt lyckats bli av med en kung. Så man börjar tänka att det här med att ha kung, det är kanske inget man måste ha. Så att allt det här var leder till att böndernas situation, den försämras och missnöjet ökar. Adelns inflytande, den ökar. Och kungens makt försvagas. Och det här leder då till att revolutionen bryter ut. Vi ska vända upp och ner på samhället. De som hade makt tidigare ska nu inte ha det. Och vi ska ha en helt ny ordning. Men vilka har makt då? Just nu så är det ju adeln och det är kungen. Men det ska alldeles snart förändras. Innan där fanns generalständerna. Och det är ju då att varje stånd hade en röst. Men det innebär ju att bönderna torskar alltid. Och i protest med det här, eftersom de var så väldigt många fler, så skapar bönderna en egen församling, en nationalförsamling. Och där är tanken att varje delegat har en röst var. Och då blir helt plötsligt så blir ju det bondeståndet blir ju så pass mycket mäktigare än vad det tidigare var. Kungen blir inte så glad över det här, för då har han ju tappat makt och inflytande. Så det han gör är helt enkelt att han låser ute nationalförsamlingen när det är dags för möte. Och de ger inte upp för det, utan de möts i ett bålhus istället. Och det är det vi ser här bakom på bilden här, när de möts i det här bålhuset. Och då kommer de på ena bålhuset, nämligen att de vägrar lämna Frankrike, eller vägrar lämna förrän Frankrike fått en ny grundlag. Det är den första protesten. Samtidigt så är det lite oroligt på Frankrikes gator. Och en väldigt viktig del då är en viktig händelse i stormningen av Bastiljen. För Bastiljen var ett fängelse där man satte ofta de som kungen hade lite svårt med. Med personer som hade uttalat sig negativt om kungamakten och sådär. Och folk kände sig hotade av militären eftersom kungen hade betett sig så här och så vidare. Och då kände man att vi måste beväpna oss. Vi vill ha vapen och vi vill ha krut. Och då är det tanken då att den här fästningen, Bastiljen, där finns den där vapnen och kruten. Så man börjar helt enkelt att inleda den här stormningen av Bastiljen. Och den här stormningen inspirerar liksom andra. Så snart är delar av Frankrike i uppror. Och för då att det här inte ska gå allt för illa, så viker faktiskt adeln ner så här. Och de tvingar förändra sig och alla då ska betala skatt. Och då i nära anslutning till det här då, så kommer man då på tanken om
Man skriver vad man kallar för deklaration om mänskliga rättigheter. Så här är då ett citat där människorna föds och förblir fria och lika i rättigheter. Så att den här stånden av Bastiljen är ju då en väldigt viktig, för det är ju på någon form av startpunkt för revolutionen i hela landet. Och just en viktig del är just adeln och viker sig och man vad ska man säga, deklarerar att någon form av jämlikhet. Sen är det så att vi har också en kvinnomarsch. För kvinnorna börjar då marschera mot Versailles. Och där är ju då att brödet har ni fortfarande. Vi har fortfarande ett brist på bröd. Så i protest mot det här då så börjar man faktiskt marschera från rådhuset ut till kungens slott i Versailles. Och där är det faktiskt att den här kvinnomarschen, de lyckas tränga sig in i slottet. Kungafamiljen då, de försöker ju fly, men de sätts i husarrest. Det är det som händer då med kungafamiljen. Så nu har vi gått från att kungen har all makt till att han nu sitter inlåst och helt enkelt inte får gå ut. Och där sitter han och tar av. Men vad händer sen? Jo, vi har ju att kungen avrättas. Och anledningen till det, han ställs inför rätta. Och man hittar dokument då som visar att han hade arbetat emot revolutionen. Och då emot Frankrike. Och han har helt enkelt försökt få andra länder att attackera Frankrike så han själv kan ta över makten sen. Så det han då gör är ju att han då förs till giljotinen som alldeles snart ska börja gå väldigt, väldigt varm. Och då sen så avrättas han då i januari 1793 för att ha då begått de här begått det där som han anklagar för. Och han ska då hans sista ord skulle ha varit förlåt om Gud till de vet inte vad de gör innan han då ska ha blivit halshuggen. Så nu går alltså kungen från att ha varit i princip haft all makt eller i alla fall delat en stor del till att faktiskt ha blivit halshuggen. Och det här är ju någonting som är väldigt unikt för den här tiden. Liksom att kunna behandla en kung så här är ju någonting helt nytt. Liksom. Nu ska vi slänga in en liten ny karaktär i den här historien. Och det är Maximilien de Robespierre. Och han är då en ledande figur under den här revolutionen. Han är liksom en advokat och en politiker för jakobinerna. Och han är ju då en ledande figur under den här revolutionen som pågår. Han kommer också att vara en ledande figur under den här terrorn som nu kommer att bryta ut. För han är känd för en person som trodde på demokrati och han trodde på rättvisa. Men han ägnar sig väldigt mycket åt utrensningar. Personen som han upplevde var ett hot mot revolutionen och revolutionens idéer rensar han ut. De slänger han i giljotinen. För revolutionen den kommer spåra ur till något som kallas för skräckväldet. Och här är tanken att revolutionen får inte ifrågasättas. Det är i princip förbjudet. Och gör man det så riskerar man liksom att helt enkelt bli av med huvudet. För både sådana som säger uttryckligen att man tycker att revolutionen har gått för långt blir av med huvudet. Och även då sådana som någon kan få för sig är emot revolutionen blir också av med huvudet. Och så det är tusentals människor, främst från adeln och tidigare kungavänner då, som blir av med huvudet och förlorar sina liv här i det här skräckväldet. Och det kallas ju då skräckväldet för att man hela tiden är orolig för att shit. Har jag uttryckt något negativt om revolutionen? Shit, ska jag bli av med mitt huvud nu?
Jag har ju... Min kusin var ju uttryckligen emot revolutionen. Kommer de nu gå efter mig också sådär va? Så att man helt enkelt i slutskedet här i skräckväldet så är man väldigt hård och tar koll på alla som man upplever då är emot revolutionen. Och det blir då statskupp. Och vi har Napoleon som gör entré i den här berättelsen. Men innan det så måste ju revolutionens ledare Robespierre själv möta giljotinen. För det är ofta så det blir att revolutioner är sina egna och till slut så förlorar Robespierre själv sitt huvud för giljotinen. Sen kort och gott, Napoleon tar makten och revolutionen anses officiellt vara över. Så den här tanken om frihet och jämlikhet och att man ska ha demokrati och sådana här saker, den når väl inte riktigt ända fram med tanke på att vi får en kejsare som i princip är en enväldig diktator. Så något man kan fundera över är ju, var revolutionen framgångsrik? Det får ni fundera över själva, men jag tycker det är en vettig fråga att ställa. Lyckades den franska revolutionen eller var den ett misslyckande? För den får ju lite följder. Napoleon för ju krig över Europa och då sprider man ju idén ändå att makten ska utgå från folket. Det är liksom tanken som ändå börjar slå rot i Europa. Och mycket av det är ju ändå den franska revolutionens idéer som helt enkelt sprider den här tanken. Och som ändå på ganska lång sikt leder till en demokratisering av Europa. Vi har också att adelns privilegier försvann. Det är ju faktiskt något som är en orsak eller en konsekvens av den franska revolutionen. För bakgrund blir inte längre lika viktigt. Nu går man mycket mer på kompetens. Vad man kan och inte vad man är född som. Så att vi har ju då ett ståndssamhälle i hela Europa som börjar förändras. Och börjar plockas isär. Visst, adeln är fortfarande mäktig. Adeln har fortfarande inflytande. Men på sikt så kommer de att tappa mark och inflytande. Och det är en väldigt viktig konsekvens av den franska revolutionen.